Hola Fliseberg som är, välkomna tillbaka till en ny storytime. Vet ni vad? Jag ska berätta någonting som jag totalt hade glömt bort att jag varit med om. Ett fucking jävla bankrån. Det här var, gud hur länge sedan var det här? Det är typ 3 år sedan tror jag. Två eller tre år sedan. Så var det när min absolut best friend Sanne tog studenten. Så var jag och min kompis Rebecka på hennes studentmottagning som ligger i, eller som var i Liljeholmen. Och för er som vet hur Liljeholmen ser ut så kan man gå ner för någon trappa och komma till någon stor jävla gräsplätt grej. Där var vi i alla fall. Och sen hade Sanna haft sitt utspring och allting, och sen skulle Becka och jag köpa med oss en blombukett från Liljeholmsgallerian, torget som ligger där. Så när vi kommer upp från den här trappan så är det väldigt oroligt runt omkring oss. Så vi tänker så här, okej, vad är det som händer? Men då ser vi liksom att okej, det är poliser som springer fram och tillbaka, det är poliser lite överallt. Så att när vi kommer upp och så går vi förbi restauranggrejerna, för då vart vi lite nyfikna, så jag ville gå fram och titta. Dumt nog, gör inte som jag. Så går jag fram och då inser jag att shit, det är ett fucking jävla rån inne på banken. Och då har det här precis liksom hänt när vi kommer dit. Alltså poliserna precis liksom blivit tillkallade till platsen. Polisen börjar spärra av och liksom försöka få folk därifrån så att de liksom inte står för nära, eftersom att det var en säkerhetsgrej. Och vad jag vet så hade han även vapen där inne. Och eftersom att jag skulle fota och filma sådär till Sanne student, fota tror jag kanske ända så jag gjorde, skitsamma, så hade jag med mig min ena kamera. Och det jag väljer då att göra var att börja filma allting. Och det här är någonting som uppmärksammat väldigt mycket på medier. Är det okej att filma eller inte? I det här läget anser jag att det har varit okej för mig att filma. Hade det dock varit en annan situation, typ att någon behövde min hjälp och jag står och tittar på för att jag ska filma, I would never do that. Men i det här läget så var polisen där och gjorde det de skulle. Det jag borde egentligen ha gjort är att gå därifrån, för jag utsatte mig själv för en extrem jävla fara. Jag visste ju inte vad han hade där inne, vad det var för typ av rån, hur många människor som var där, om de hade vapen, vad hade de för plan, skulle de, som många brukar göra i ren panik, bara skjuta omkring sig när de kommer ut, det visste inte jag. Men vi står där och successivt, det verkar ändå vara en ganska lugn stämning hos poliserna liksom. De såg att folk stod och både fotade och filmade och stod och tittade på liksom. Så det var inte den extrema kaoset att alla måste härifrån nu. Och sen så hör vi då att poliserna då pratar, tror jag, med han som är där inne och rånar den här banken som ligger där. Och till slut, alltså vi står och filmar och folk skjutsas därifrån, men jag liksom prompt vill stå kvar för att jag vet inte, jag tyckte väl att det var jätteintressant. Idag hade jag nog inte agerat på samma sätt, för det var fucking jävla dumt i huvudet gjort av mig. Sen så går jag fram till en av polisen och frågar vad som händer. Då förklarar han för mig, nej men det är ett bankrån. Ja, och de har gisslan där inne. Och sånt kan göra mig så jävla rädd. För att alltså, gisslan, alltså han har alltså hållit människor till fånga för att få ut det han vill ha. Människor som kan komma till skada, som antagligen såg sina liv passera revy. Och jag är så glad att jag inte var där inne. För det roliga är att jag hade tänkt gå ut och ta ut pengar den dagen, men gjorde inte det. Till slut så ser vi att insatsstyrkan kommer och då pratar vi the SWAT team. Alltså de kommer i en svart jäkla buss. Det dundrar ut massa poliser som har värsta coola, ni vet, så här superpoliskläderna, sånt som man bara ser i filmer. Feta jävla superpikadoller, vad fan det nu heter, pistoler och batonger. Och inte bara vanlig polis, utan this is the deluxe polis. Så till slut så måste vi börja gå därifrån, men det jag hinner filma också är faktiskt, jag tror att mannen där inne som gjorde det här, som skulle råna den här banken, hade kanske till och med barn hemma, kanske mådde extremt jävla dålig, kanske svårt med ekonomin, och då såg det här som sin enda utväg. Eller så kanske det var någonting helt annat. Det var i alla fall den känslan jag fick, för det kändes som att när de plockade ut honom att han var så förvirrad på vad hade han gjort egentligen. Så de i alla fall till slut så flyger ut lite människor därifrån, alltså gisslan som man släpper några efter några. Så sedan polisen tar hand om på en gång och pratar med och ser till att de mår okej, kollar om de ska liksom få någon så här vård, man kan ju hamna i chocktillstånd och sånt. Vissa får gå, vissa lämnar, berättar allt som har hänt helt enkelt till polisen.
Sen när de väl plockar ut honom så vi hör hur de skriker: lägg dig ner nu! Så det var en ganska så här extrem feeling där då, eller vad man ska säga, extrem stämning. Och då stod vi väldigt, väldigt, väldigt långt ifrån. Men till slut plockar de ut honom därifrån. Ingen kommer till skada som tur är. Och de kör iväg honom i polisbilen. Och som sagt, jag filmade det här, så självklart ska ni även få se hur det materialet kan få ihop utav det jag filmade. Jag kommer inte ihåg exakt hur bra materialet blev. Men här får ni det. Hallå, hallå, hallå. Filmar också. Var gick de? Gick de in? Där står han med tröjan. Alltså vad fan tänker man? Han är helt omringad. Alltså, ja. Slutet gott, allting gott, ingen kom till skada, svinbra. Och vill ni ha fler storytimes, gilla den här videon, så ses vi nästa. Glöm inte att subscribe.